Hallå Nynäshamn! Gud så roligt att få vara med er en stund, även om jag inte är där fysiskt eller live. Men precis som digitaliseringen låter oss skifta rummet och vara oberoende av det, så kan vi ju skifta tiden. Eh, och betala om tiden, det kommer gå lite fort här, så ni får ju videon och kan stoppa och pausa och diskutera och titta på den igen om ni vill det, och så om det är någonting speciellt ni fastnar för. Mitt grundläggande budskap idag är ganska enkelt egentligen. Det är att det här är ett fantastiskt verktyg för oss och att det finns hopp för mänskligheten. Så vi kör väl igång. Eh, här ser ni förresten mitt Helsingborg. Det är inte bara Nynäshamn som är fint, det är rätt fint i Helsingborg också. Jag ska också säga att ni ska, jag, jag kommer inte lägga en massa tid på att berätta om mig själv och sådär. utan är ni nyfikna på vad jag är för en så gör ni ju som vi gör nu för tiden. Då går ni till ChatGPT eller på Plexity eller på eller någon annan av alla de här AI-modellerna som finns där ute. Så frågar ni, vad är det här för en snubbe? Och ni kan ju dessutom ställa kompletterande följdfrågor om ni är jättenyfikna. Men oj, utmärkande, Oj, jag känner. Nu blir det pinsamt, bort med den. Istället så gör vi så här att vi hoppar rakt in i matchen. Um, och på tal om matchen då. Det här är ju en, en match som har gått till historien. Eh, han heter Garry Kasparov. Eh, 96, 97 så gick han en, en serie eh, schackmatcher mot en maskin som heter Deep Blue. Snubben heter Garri Kasparov och han var fram tills dess känd som den som förmodligen skulle bli den mest framstående stormästaren i schack genom tiderna. <hör> Men nu skulle det visa sig att han blev känd för någonting annat också. Det här, den här bilden brukar beskrivas som hans oh shit moment. Det är här han inser att eh, världen kommer aldrig mer att vara sig lik. Det är här han inser att han kommer att förlora. Han kommer att vara den första stormästaren i schack som förlorar mot en, mot en dator, mot en maskin. Och eh, det är ju naturligtvis lite omvälvande för en människa. Så att han var ju tvungen att, att svälja det här och så skrev han en bok om det. Den heter Deep thinking och den kom eh, för ett par år sedan faktiskt. Ja, för ett par år sedan. Fan, jag är gammal nu. Det är rätt många år sedan den kom. Anyways, i den boken så kan man utläsa det som har kommit att kallas för Kasparovs tre lagar. Den första lagen, det är den som kan göra oss lite förtvivlade. För då säger han så här, en maskin kommer alltid att vinna över människan. Ursäkta engelska slides, men en maskin kommer alltid att vinna över människan. Och det är kanske ganska naturligt att han skriver det, för han vill ju förklara varför han som den första mänskliga mästaren i schack förlorade mot maskinen. Hade vi stannat här så hade det ju känts som en ganska mörk framtid. Men sen så säger han också så här att en människa och en maskin tillsammans kommer alltid att vinna över enbart en maskin. Och då får vi kanske den motsatta effekten. Då kan vi tänka oss att ja, men om vi bara datoriserar eller digitaliserar eller om vi bara stoppar in AI överallt och, och, och liksom så, så kommer det att bli jättebra. Då kan vi chilla gorilla liksom, för då löser allting sig. Men riktigt så är det inte, för att hans tredje lag, den säger, och det här är hans ord, jag skulle aldrig själv ta medioker människa i min mun, men han säger en medioker människa med en stor maskin, men en, en, en fantastisk maskin kommer alltid att vinna över en fantastisk människa med en medioker maskin. Det betyder alltså att det är verktyget som är, är avgörande här. De, de mänskliga så, grunderna, de är så pass lika mellan oss människor att det är maskinen som kommer att göra skillnaden istället. Och, säger han, och processen, alltså hur vi interagerar och arbetar med den här maskinen. Och det är där vi landar i sånt som att det är, det är Väldigt, väldigt viktigt att vi aktivt arbetar med verktygsvalet, att vi aktivt arbetar med att se till att vi har tillgång till de bästa verktygen i alla våra arbetsmiljöer och vi ska titta lite grann på vad det kan betyda och sådär. Men det betyder också att den här processen, det är ju den, den, den mänskliga processen också, alltså hur du interagerar med den här maskinen. Och då tänkte jag bara visa några exempel på det. Och jag ska först använda ChatGPT och sen så ska jag använda Microsoft 365 Copilot så att vi får se det både i någonting som är tillgängligt för alla och någonting som är tillgängligt på jobbet när vi väl har köpt och beställt och fått hem Microsoft 365 Copilot för att använda det. Okej okay, hörni, då kör vi lite, lite ChatGPT för att värma upp. Så att vi tittar över här, vi kan stänga ner mig och så ställer vi en klassisk fråga, Tell me everything about Nynäshamn. Och Jag börjar ofta konversera på engelska, för än så länge är modellerna bättre på det. Men de kan ju naturligtvis svenska också. Så att när jag väl har fått fram den här listan så kan jag göra så att jag skriver översätt till svenska. Tack. Så, och då gör den ju det. Den kan översätta till svenska och till tyska och till vad vi nu vill. Jag tror det är 55 språk just nu. Jag kan naturligtvis också prata med modellen i min telefon, men det hoppar vi över. Det kan ni få göra hemma sen. De här modellerna som ursprungligen bara var textbaserade, de är ju numera också multimodala, som det heter. Så att de kan skapa bilder och de kan förstå bilder och tolka bilder och så. Så de har, liksom, de har sprängt den här vallen av att bara vara text. Så att låt oss Låt oss, vi väntar med den och så säger vi eh, Create an image of the city. Så Man kan säga att modellerna har, har fått lite av en, en verktygslåda som de då kan arbeta med. I den verktygslådan så kan det till exempel ligga en bildgenerator eller en bildtolkare. Och då har det tidigare varit så att de här modellerna, och det är det fortfarande det vi tittar på här nu, att modellerna kan inte göra det här i sig själva utan i kärnan så jobbar de med text. Och sen så får de en verktygslåda då som till exempel hjälper dem att skapa bilder. Och Därför så märker man nu att det tar lite tid för den att göra det. Men vad som händer, utvecklingen nu, det är att de här funktionerna för att skapa bilder och sånt, de går ända in i kärnan istället så att de ingår liksom i själva grundmodellen. Likadant med att skapa text eller skapa ljud, alltså tal, och att tolka tal. Det flyttar också in i modellen. Och I materialet efteråt så kommer ni att få lite exempel på det. Ni kommer att få se lite demonstrationer från OpenAIs senaste event där man ser hur alla de här funktionerna bara har liksom blivit så mycket bättre än det vi sitter och tittar på här nu. Men det var ändå en rätt så snygg bild kanske av, av Nynäshamn. Modellerna har ju då också i den här verktygslådan fått tillgång till eh, webben. Så om ni tittar här nu så ser ni det står snabbt här searching the web. Då när jag frågar efter nyheter nu så går den ut på nätet och hittar 10 orienteringstävlingen, konsert med Janne Bark, Och Ni ser också att den fortsätter prata på svenska här nu och det är ju för att det, det låg en massa svensk text här uppe. Och då tolkar den det som att nu, nu vill jag fortsätta prata svenska. Eh, men en intressant funktion är ju också att den numera då kan, eh, att den kan inte bara skapa bilder utan den kan ju också programmera lite grann. Och det betyder att om jag till exempel ställer den här frågan, Kan you create a chart over the population in 10-year increments since 1920 to today? Så ska vi se om den förstår fortfarande att det är i hand vi pratar om och förhoppningsvis gör den det. Och vad den sen gör då, är att den, den gör en liten kodsnutt i bakgrunden, så att den programmerar lite grann i bakgrunden och använder ett program då som den har byggt för att förhoppningsvis ge oss en graf som ser ut på det här sättet. Population of Nynäshamn 1920 till 2020. Ni ser att jag har gjort den här lite, lite språkförvirrad här nu, för nu fortsätter den att, att prata svenska med mig. Men det blev väl en rätt så snygg graf och, och jag har alltså inte lämnat ChatGPT nu utan bilden genererades härifrån, den hämtade in nyheter här och det här har blivit lite grann som ett, ett, ett gränssnitt till världen kan man säga. Ähm, och sen kan jag då liksom fråga vidare härifrån, jag kan be den att försöka förutse framtiden och, och hur kommer, hur kommer ähm, befolkningen och befolkningstillväxten att se ut i Nynäshamn framöver. Och det är ni säkert jättenyfikna på, men jag tänkte inte... Oj, kolla! Fortsätter att växa. Det var ju en enkel analys kanske. Men låt oss lämna ChatGPT för ett ögonblick och kliva över i arbetsmiljön istället. Och för de allra flesta offentliga anställda i Sverige så betyder det Microsoft. Och Microsoft har sedan en lång tid tillbaka arbetat aktivt med att integrera AI rakt in i sina kontorsverktyg, eller rakt in i allting de gör egentligen. Men på kontorssidan så betyder det ju framförallt Microsoft 365 och då heter det Microsoft 365 Copilot. Och ett sätt då att betrakta det på det är ungefär på samma sätt som ChatGPT, men den har tillgång till intern information istället. Så här ser ni då en av startvyerna på hur jag kan interagera med Copilot. Och här kan jag, precis som i ChatGPT, ställa en fråga. Men jag kan, här kan jag då titta in i alla interna dokument. Jag kan titta in i allting som ligger på SharePoint, i mail, i Teams-meddelande. Och det betyder att när jag frågar vad Linda har sagt om AI så får jag en, en sammanställning här då där en del pekar till Teams och annat pekar till Outlook och någonting pekar till en, en fil, en gemensam presentation vi har jobbat på kanske. Och Det här är en, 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 ett fantastiskt sätt att få, få översikt. Och Sen härifrån så kan jag ju då gräva vidare. Ni ser hon pratar mycket om Next Step till exempel. Då kan jag ju fråga, berätta mer om vad Next Step är för någonting. Och Då går den in och så hittar den presentationer som ligger på SharePointen, hittar dokument och wordfiler och grejer. Och ger mig en snygg sammanställning här i ett antal punkter. Och... Här kan vi säga att det finns ett antal avgörande skillnader här mot ChatGPT eller mot andra publika verktyg. Och det ena är ju naturligtvis att den kan titta rakt in i, i mina dokument. Och Det andra är att här är risken mycket mindre för att den hallucinerar och uppfinner saker. Så därför man säger att den är grounded till vår information, den är liksom begränsad till vår information. Och Det betyder också att en del saker som jag kan göra på ChatGPT eller andra öppna verktyg, det kan jag inte göra här. Den här kan till exempel inte gå ut på webben och hämta information. Och Det är ju för att Volvo då har valt att stänga av den funktionen, för man tycker att antingen är man på insidan eller så är man på utsidan och aldrig mötas det två. Men det är principen i alla fall. Och Det betyder att jag kan göra ganska avancerade saker. Så nu är jag i Word här. Och så säger vi att jag igen, jag plockar upp ett, ett dokument som ligger på vår, i vår SharePoint. Eh, vi kan säga att jag plockar information skriver vi. För det här är ju någonting som man pratar om mycket så här säkerhet och, och, och så hur ska vi hantera det här? Eh, och Vi gör så här, information classification, ska vi se om vi hittar det i dokumentet. Volvo Group Classification of Information. Det här är alltså vårt formella dokument som handlar om hur vi ska hantera säkerhet i dokument och i olika informationsklasser. Det där känner ni alldeles säkert igen, men även om ni kallar det för andra saker. Och så kan Jag då säga, jag kan ta det i dokumentet och så kan jag säga... Um, how does this relate to generative AI and tools like ChatGPT? Vi kan börja där. Så vad jag gör nu är att nu kombinerar jag då ett internt dokument här som någon har producerat och godkänt och satt stämpel på att det är så här vi ska jobba. Med eh, AIs funktioner för att generera text och skapa någon slags förståelse för sammanhang och så vidare. Och vad vi kan se här då är att vi får en, en rubrik. Ni ser hur det här växer fram. Vi får rubrik och ingress. Vi får en introduktion där den förklarar vad det här Volvo-dokumentet är för någonting. Och sen så får vi då, this document summarizes the main points of directive and analysis how it relates to generative AI in tools like ChatGPT. Alltså precis det vi bad om. Vi får en sammanfattning här av dokumentet och hur den liksom delar in det här i olika klasser. Vi får en snygg tabell på det här och så rullar vi ner lite grann. Och så ser ni här hur den, den fortsätter jobba här hela tiden och hur den, hur den på riktigt här nu gör jobbet med att, att sammanställa och, och koka ihop någonting som inte fanns när det där dokumentet skapades, när vår informationsklassifikation när den skapades. Då, då tänkte man inte på generativ AI överhuvudtaget. Men här kan jag då få ett PM som hjälper mig på traven här med att förstå hur jag ska förhålla mig då till den här nya världen. och det här det här arbetet vi får här, det är ju naturligtvis ingenting som jag bara kan liksom spara och skriva ut och skicka runt och så vidare. Utan det här är ju ett arbetsdokument, så det är en första draft på vad man, vad man skulle kunna göra av det här. Um, och Ni ser här då hur, det, hur det här växer fram och det här är ett ganska matigt PM. Och är jag inte nöjd med första versionen jag får så kan jag bara ge en ytterligare instruktion eller så kan jag bara säga regenerate och skapa om. Och Jag kan göra det här så att jag har fyra olika versioner att jämföra. Jag kan klippa och klistra mellan dem och när jag väl är nöjd så, så sparar jag och sen så går jag över och börjar manuellt editera det där istället. Det här är en, en, en grym funktion, verkligen. Eh, men jag kan ju också kombinera den med, säg att jag vill skapa en Powerpoint-presentation av det här. Nu ska vi se, då går vi bara ut här till, till eh, vi går ut, eh, vad har vi eh, här? My Content. Och så tar vi en variant som jag gjorde av det här Word-dokumentet igår, som jag blev ganska nöjd med. Och så säger jag att jag vill ha den här länken. Jag kopierar den länken och så går jag över till PowerPoint och så går jag ner här nere och så säger jag Copilot. Klickar där ute till höger. Och så säger jag Create a deck. Based on this. Och så klistrar vi in den länken. Och Jag tror ni kan räkna ut redan nu vad det är som kommer att hända här. Och Det är ju då alltså att eh, PowerPoint tar hjälp av Copilot för att läsa det här dokumentet via den länken som jag skickade in. Och eh, ja, Som ni märker går tiden alldeles för fort när man har roligt. Det här drar iväg. Jag var tvungen att kapa lite grann för att jag vill hinna med och visa ett exempel till. Men ni kommer ju få allt materialet efteråt så oroa er inte. Och skälet till att jag vill visa det här, det är att det är det som har gett mig mest gåshud hittills under mitt arbete tillsammans med de här Next Step-deltagarna. De här exekutiva assistenterna. Och det var när jag fick lära mig då att de lägger en, en ohemul massa tid på att sitta och rensa text. Ni kan föreställa er en text som ser ut så här. Det är alltså namn och e-mailadresser och det kan vara en salig röra och sånt. Och utifrån det här så vill man till exempel ha en punktlista med bara namnen för att klistra in i ett protokoll. Och då var det en av assistenterna som alldeles på egen hand upptäckte att om jag går till Copilot och så klistrar jag in den där textlistan och så skriver jag plocka bort mejladresser och skapa en bullet list med bara namnen. Mm. Och så körde hon det. Och det som hände då det var ju att hon på bara en, en halv sekund så fick hon precis det hon ville ha. Kan ni bara föreställer jag känslan här att gå från att lägga fem minuter på att rensa en sån lista till att göra det på fem sekunder istället. Det är ju klart att för henne så är ju det helt makalöst. Men den stora grejen är inte att hon kan göra det med en sån här lista utan det är att hon kan repetera det. Va? Och, och framförallt att hon upptäcker att från och med nu så behöver jag inte bara göra jobbet utan jag kan jobba med hur jag gör jobbet. Jag har fått en verktygslåda som jag kan använda för att utföra de uppgifter som jag tycker är tråkiga. Och tankesättet här är ju att, att du har en, en praktikant, kanske på andra sidan bordet, som du sitter och ger instruktioner till. Så tänk nu inte att ChatGPT är en Google-ersättare- utan tänk att du skickar instruktioner och lirkar tillsammans med en praktikant, till exempel, som ska hjälpa dig att lösa de här arbetsuppgifterna. Och då vet du, när du gör det här i vanliga fall, så vet du att då passar du på att vända på förnamn och efternamn. Men det visste ju inte assistenten, eller praktikanten menar jag, för du, du gav inte den instruktionen. Så därför så fick du en lista där det står Smith-John istället för John Smith. Men då kan du bara säga I want first name first. Ungefär som du hade gjort i den där praktikanten. Och lyckas praktikanten på första försöket så är det ju jättebra. Och det gjorde hen den här gången. Jag fick John Smith istället för Smith-John. Och sen är det ju då bara att kopiera den här listan och, och klistra in den i mitt, i mitt eh, protokoll. Men ibland så får man liksom kanske ge ett exempel på hur man vill att det ska se ut. Och så, där. så lyckas du inte med första prompten så, så fortsätter och experimenterar vidare. Men det finns ju ett steg till här, va? och nu, nu måste ju den här assistenten här, då, hon måste ju spara de här promptarna någonstans, liksom. och kopiera och klistra in och ha sig. Det kanske finns ett bättre sätt. Och det kallas för Copilot. Copilots är när du tar ett gäng sådana här instruktioner, då har hittat hur du löser en arbetsuppgift, och så paketerar du det i en färdig Copilot, där instruktionerna ligger i bakgrunden. Och jag kan tyvärr inte visa det nu av sekretesskäl då, för jag får inte visa hur vår Volvo-miljö ser ut när vi gör det där. Men du kan göra samma sak i ChatGPT. Här heter det GPTs istället och det är, det är specialbyggda GPT. Och vi kan bara titta in bakom huven lite grann här, så kan du se att det här är ingenting märkligt, utan här ligger en instruktion där det står e-mail list cleaners primary role is to clean a sort e-mail list with specific requirements. Och så står det, om du inte får någon annan instruktion så ska du göra det här och det här och det här och det här. Det här kan ju vem som helst skriva en sån här instruktion, eller hur? Det är snor-enkelt. Och nu, nu är vi som sagt i ChatGPT, men det är samma princip som gäller i Copilots här nu snart. Och då säger vi att då tar vi en, en stor lista här. Det här är en en stor lista med massor med namn och timestamps och grejer. Den är hur rörig som helst. Så tar vi den och antingen laddar upp filen eller bara klistrar in texten. Nu klistrar jag in den här. Nu ser ni, nu ligger det ingen prompt här, utan här är bara input-data liksom så. Och så säger vi kör den här. Och Eftersom hela instruktionen ligger, så att säga, inbakad i den här funktionen, så kunde den här nu göra det den skulle göra utan att jag skrev någon beskrivning. Den plockade bort consultants e-mail, för de, det hade jag skrivit i instruktionen att de skulle inte vara med. Och sen så får jag en alfabetiskt sorterad lista här, som jag bara kan kopiera och klistra rakt in i Outlook för att sedan skicka iväg det här mejlet. Så jag gör lite mer jobb, jag tror det tog fyra minuter kanske att skriva ihop den här GPT'n och, och, och liksom få den på plats så som jag ville att den skulle funka. Det tog fyra minuter och sen när det väl är gjort så har jag ett litet program, kan vi väl kalla det, som jag har skapat för att hjälpa mig att göra det här jobbet. Och jag hoppas verkligen, hörni, jag hoppas verkligen att ni förstår vad det här betyder för mindset hos en assistent eller vilken kontorsarbetare som helst som är van vid, och som jag sa, sitta där och normalt sett liksom bara, bara göra jobbet. Att istället få den här verktygslådan på plats där jag kan utveckla hur jag gör jobbet. Det är, det är ett skifte som är så stort så att vi kan knappt vika skallen runt det, men jag har sett det med egna ögon hända och det är tusan så vackert. Så låt oss sammanfatta. Carl-Henrik Svanberg är en av modern tids eh, största industrialister i Sverige. Han har varit VD för eh, stora företag, globala svenska företag. Men han har också varit styrelseordförande för... <skratt> <skratt> Ursäkta. <skratt> han har också varit styrelseordförande i Allergitider. Han har också varit styrelseordförande för Volvo under en lång period. Eh, nu avgick han på senaste stämman här, men när han fick uppdraget som ordförande för Sveriges AI-kommission så var han fortfarande ordförande i Volvo också. Och han stod på scenen i januari och sa “You can divide the world into two parts, those who understand that everything will be about AI in the future and those who don’t”. Det är alltså en, en, en gammal industriman som, som så tydligt pekar ut vart vi är på väg någonstans och, och att, att AI verkligen liksom är centralt för, för, för den tiden vi lever i. Och det kan man då bryta ner. Om vi säger så här, vad, vad betyder det här med att allting kommer att handla om AI? Jag, jag vill ge er fyra punkter som avslutning på det här. Den första punkten är att när vi automatiserar de här uppgifterna då, de här tråkiga uppgifterna, så friar vi tid för att vara mer människor. Det är jätteviktigt att komma ihåg det. Och när vi ser en sån uppgift som mina exekutiva assistenter i den här utbildningen Nextstep gjorde, att Gartner säger att 2025 så kommer 80% av de rutinadministrativa uppgifterna som ni utför att vara automatiserade. Då är det ju jätteviktigt att vi tar vara på kraften i det, så att vi inte bara blir rädda och bekymrade och tror att mitt jobb är, jag kommer att bli ersatt av en maskin. Utan att vi hittar, hur vi använder vi det här? Och det är därför vi måste ta fasta på de mänskliga kvaliteterna och det här med att vi kan öka samarbetet istället. Vi ser också då att, att den här produktivitetshöjningen, som jag sa, tror jag, att det inte är ett slutmål utan att det är, en, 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 det är ett sätt för oss att öka kreativiteten, må bättre på jobbet och trivas bättre på jobbet. Det är precis de de målen som vi ska sikta på och det är de målen som vi ser levererar värde tillbaka till organisationen. Produktivitet och effektivitet i sig själv, det är inte speciellt spännande faktiskt egentligen. Även om vi naturligtvis ska koppla det till de utmaningar som vi har både i privat sektor och i offentlig sektor med att vi har för få som kan göra jobbet och kan vi då avlasta rutinuppgifterna till maskinen så kan vi använda de, de mänskliga resurserna som vi har på ett mycket bättre sätt. Vi ser också väldigt tydligt, precis som jag visade med exemplet här, där vi, där vi arbetar med hur vi gör jobbet, där vi tar den här texten och slutar sitta och redigera den manuellt, utan vi låter AI hjälpa oss att göra det istället. Antingen med hjälp av en enkel instruktion bara, eller flera instruktioner fram och tillbaka, eller att vi skapar ett litet verktyg för att göra det. Då, då, då är vi builders and hackers, då, då, då har vi liksom tagit ett, ett nytt steg egentligen. Och den där GPT'en förresten, eller den där Copiloten som jag skapade, den där email list cleaner, den kan jag naturligtvis dela med alla mina kollegor. Så att alla behöver inte sitta och bygga sina egna grejer. Utan har någon byggt någonting bra så delar man det utan att man behöver gå ut på stan och handla det. Eller att man behöver ha en nörd en som, som jag som sitter och bygger och grejer till en. Utan man bygger och delar. Och den fjärde punkten här, det är att förståelsen för AI och, och att, att kunna förmågan att skriva sådana här prompter. de är, det är helt centralt för, för framtiden och för att du ska framtidssäkra dig själv. Och det är egentligen lite grann så att det är den grundläggande kompetensen, det är det du behöver. Allting annat kan du göra tillsammans med maskinerna. Så att om du är människa, du har grundläggande förståelse för vad AI kan göra för dig och du lär dig hur du ska interagera med AI. Alltså du får den där Kasparov-processen på plats. Då behöver du inte oroa dig för att du kommer att behöva uppleva det här ögonblicket. It will be fine. Tusen tack för att jag fick tillbringa lite tid med er. Jag hoppas att, eh, att eh, it made sense. Eh, och så tycker jag att eh, det här kanske var början på någonting. Så hör av er på LinkedIn eller varhelst och så Fortsätter vi konversationen där. Över till dig Tråd.